Robban Aschberg här, har varit och köpt lite vapen. Har ett tickande utanför här. Jag vet... Min super heavy armor gick upp i rök innan jag ens gick ur butiken, men... Allihopa. Här sitter jag, Leif GV, va? Och kollar på TV, va? Det är ju veckans brott. Det är ju viktigt att inte missa de där avsnitten. Så ja, idag har jag ju samlat er alla. För att jag har liksom saknat Micke Persbrandt och ja, letat efter honom i snart 18 månader, va? Så idag så kommer jag gå igenom hans senaste mönster. Så senast jag såg honom var på psykhemmet. Och det är där vår historia börjar. Jag försökte få tag i Mikael och... försökte prata om alla möjliga saker. Till exempel hur vi skulle glömma allt puffande. Alla härliga nätter i koksets vita dimma. Jag och Mikael Persbrandt. Två bröder på livets berg och dalbana. Upp och ner knarkar vi det som två vilda oxar. Jag pratade med läkaren och Mikael hade fått såna här roliga tabletter med en glad gubbe på. De var blåa och förmodligen alldeles förträffligt goda. Så där härliga som bara en skön mix av laktos och varningstrianglar kan vara. Men jag hade inte fått några tabletter alls. Nej, jag har varit inslängd i olika maskiner för att bota min karnivorism och det, ja, du vet, så här, våldsamt ätande av djur. Så. Ja. Ja, jag såg när Mikael stod och skröt om sina tabletter för alla interner. Ja, haldol för alla hjärnspöken. Morfin för min brutna lilltå och Valium för nerverna, va? Alvedon för inflammerat anus och ja, jag har puffat för mycket hårt liksom kox där i tarmen, va? Och sen amfetamin för att inte somna. Teralen för att inte vara vaken för länge och ja, slutligen te med johannesört för att bli lite lugn och skön när jag lägger mig liksom. Allt det här fick Mikael och jag har varit inslängd i ett rum med fyra madrasserade väggar. Och sedan dess är Mikael försvunnen. Bara ett minneblott. En förminnelse i min koksade hjärna. Jag måste ta mitt hjärn. Måste tänka. Jag tar en till så jag kan liksom tänka och riktigt ordentligt liksom komma ihåg och... Ja, Mikael hade ju mycket besviken på poliskåren. Senast så blev han ju inslängd och fick sitta i sinkabirummet ett bra tag utan puffande. Jag var inte så kul för honom, nej. Men jag kommer ihåg när han odlade lite sån här små roliga buskar i hans garage. Som vi satte sprätt på. Ja, sen så visade det sig att jag hade glömt bort mig under en patésmörgås med chefen, så ja, då berättade jag ju då om knarkodlingen där. Ja, och då åkte ju polisen hem till Mikael där och ja, det är ju en annan historia. Thank you.
Ja, Mikael var ju mycket besviken på mig. Han fick ju sitta in ett par bast. Jag försökte ner med en kram i häktet. Ja, tänk vilka hyss vi hittade på, jag och Persbrandt, va? Ja, vi har ju puffat sen vi var barn och sen som tonåringar då var det ett rejält puffande, va? Speciellt i lastbilar. Jävlar vad vi satt och sprätt på vetemjölspåsen. Han hade ju så många kvinnor. Och så introducerade han mig för kvinnogängen. Vi brukade ju hänga kring där, du vet, på klubben där nere i hörnet där, du vet. Där han sig farmor, va? Det var där vi gömde den här. Vilka minnen. Man liksom huggade och tjuggade liksom runt sig. Och ja, och när polisen kom på besök hos Mikael, då gömde vi den där fina lilla glasflaskan i kattlådan hos farmor, va. Hon, ja, hon var ju lite så här senil och galen, va. Så henne kunde man ju bara bjussa på lite puffande och huggande och tjuggande, va. Lite kinamat och du vet, sånt där som är gott, va? Så glömde hon ju bort att den där, ja, glasflaskan låg i byrålådan, tänkte jag säga. Men i kattlådan liksom. Ja, och katten, den la man ju ut ute och så fick den vara där tills polisen hade gått, va? Det var det hela överspelat, så att säga. Nja! Nja! Ja! Låt mig här. Låt här. Jag fick ett anfall av björnar. Aj! Aj! Efter att ha letat efter Mikael i snart 2 månader så fick jag en lysande idé. Jag skulle sadla om till busschaufför. Det var ett jävla gissel, ska jag tala om. Så jag gjorde en lärargryta med ärtor, lite vitlök, svamp. Och så gjorde jag en stuvning. Så nu har jag äntligen mitt busskort. Ja, jag åkte ju runt i hela staden där för att hitta Mikael. Men den där rackaren han hittade inte. Det enda jag plockade upp var en och annan björn eller ren eller katt eller en annan måltidsutsättning. Eventuellt en gängmedlem som man fick spöa till och liksom visa vem det var som bestämde. Så till slut så åkte jag runt och letade i ett par månader. Men nej, jag hittade inte micken ändå, va. Så jag fick ju till slut åka ner till tryckeriet där och leta där, va. Så ta en liten pilsner. Är det gott att dricka på jobbet eller? Ja. Är det inte cola också? Man är ju törstig, va. Kanske bättre att dricka det när du ska köra, eller? Ja, jag måste ju ha minst 3-4 stycken innan jag börjar köra det. Jag vet inte hur många jag vet det där. Jag tar en sån här också. Ja. Blir ju inte kissnödig och allt det där då? Nej! Eller är det lite sån där också? Och så mår det ju viktigast av allt i den här. Jag måste ju röka efter varje liksom. Varje mål man tar, va? Du, Leif, du är lite uppklädd för att köra buss. Har du tänkt på det? Ja, jag jobbar ju egentligen som privatdetektiv, men jag liksom måste ju infiltrera området, du vet, när man letar efter Mikael, va. Måste man ju kunna vara med och liksom, ja, visa vem det är som bestämmer och käka lite choklad och sånt där, va. Här på tryckeriet här, va. Och tänkte att ja, Mikael han kanske skulle gilla att vara med i tidningen där, ni vet, den här nya Aschberg-snitt där, va, direkt från TV3, va. Eller så att han kanske sökte lite jobb eller något sånt där. Nej, jag måste ta en cig. Thank you.
verkar inte vara som att Mikael finns här på tryckeriet. Tror jag att han måste nog ha flytt utomlands liksom. Kanske med flygplan eller tåg eller på flott. Man måste liksom tänka utanför boxen liksom. Ja. Så jag tror att han måste ju helt enkelt vara på flygplatsen eller något sånt där. Han måste ju ha flytt utomlands. Asperg, det luktar om den här väskan. Det luktar Mikael, det luktar kalsonger och kokain. Han måste vara här inne på flygplatsen. Vi måste kapa närmsta flyg. Tack, klick. Hallå, Mikael, hur är inne? Är du insugen i suget? Hallå? Jag är väl på flygplatsen. Så frågade jag runt efter Mikael. Jag frågade all personal, men ingen hade sett Mikael. Grabbar, har ni sett Mikael? Kan jag också få med och röka, eller? Vill också... Kanske att de är lite mer medgörliga om jag röker lite med dem. Tjena. Har ni sett en man, Mikael? Han gillar att sniffa kokain och ha egna växter och sådär hemma. Ja, du vet sådär. Nej. Ingenting sånt. Nej, det var tråkigt. Du där med telefonen. Har du sett Mikael? Jag frågade lite hårdare. Mikael. Nu! Oh! Han blockade slaget! Mikael. Nu! Men så tog jag mig ett blås och tänkte att nej, Mikael måste ha rymt i skogs. Han gillar ju ren och björn och hund och katt och andra sådana andra som man kan göra patésmörgåsar av. Så nu måste jag helt enkelt fly till skogs, så att säga. Och liksom leta efter Mikael. Då häng med. Ja, jag har siktet redo här. Leif har alltså blivit lite förolämpad här av en mopedist, va? Är det så? Ja, det är det, men jag vet inte fan vad det är, och nu är vi ju i skogs här. Är det kul att åka moped, eller? Väldigt snabbare, tack. Åh, han pekar finger! Han pekar... Ah! Leif? Den orkar inte i backen nu! Fan, det är oväders! Att springa upp för det här. Ja, det här är ingen lätt match, va? Tjena! Jag är ute i naturen här och... Jag började med att röka. När du är ute i naturen så här, Leif, har du rätt skor på dig då? Ja. Det är viktigt med såna här loafers. Så man liksom får in vatten överallt så man vet att det är man liksom... Ja, jag är ett med naturen. Sen så letade jag efter Mikael och tänkte att han måste ju grävt en grotta. Så jag tänkte om han spränger lite här och var och liksom röker utan, så borde han ju komma fram. Men nej, Mikael han kom inte fram. Så ja, då sket jag det. Och så vart jag sugen på korv och även sockervadd. Jag tog en cabanos och stirrade ut över Parishjulet. Mikael! Vart är du, Micke? Han är ju min bästa vän. Men ingen, Micke.
Jag letade bland andra karuseller, men gick på samma nit. Och då tänkte jag att, nej, jag måste röka. Mikael borde vara kvar bland det fina folket. Så jag tror jag tar min kärra och kika lite på de fina gatorna. Ja, vi är alltså på väg till lilla huset på prärien. Lilla huset på prärien här. Ja. Och lite såna här bibelstunder som de gillar att ha. Ja, vi kör. Ja, men vi sitter kvar i buskarna här. Bara plöja ner hela buskaget där. Förlåt mig. Det får inga trädgårdsmästaren där. Det var inte jag. Leif är alltså en mycket van chaufför. Ja. Skulle jag åka upp där? Ja, det skulle jag. Jag är lite gammal för att läsa GPS dock. Ja, jag parkerade ju lite fint där på en av de finaste gatorna i staden där, va? Letade i affärer med dyra kläder. Billiga kläder. Bland folk. Skrek ut hans namn och i ren frustration puffade jag sönder mina skinkor på Ica. Ni vet, kylavdelningen där, va? Så jag fick ju sitta en stund där, ni vet. Ja, på kåken alltså. Jag skulle ju handla lite där borta i kostymaffären där, men det har hänt en olycka där på golvet, så att ja, jag kan inte gå dit. Så nu tar vi en pilsner och så åker vi till Ica istället och kollar lite där. Seven Up, va? Nu puffade jag sönder skinkorna. När jag väl kom ut så tänkte jag att Mikael kanske inte är lika rik och berömd längre. Så jag letade mig till de mindre civiliserade ställena. Kvällstid givetvis. Jag blev tvungen att röka och visa min bländ på mycket nära håll till ett och annat gäng. Jag visade även finger. Och nu sitter jag här i soffan, hemma, ensam. Och jag har fortfarande inte hittat Mikael.